Hej! Välkommen till ett nytt avsnitt av Samtal om samhället. Och jag tänkte att jag ska fortsätta att försöka lägga pussel i allting som händer just nu. För det är lätt att bli förvirrad när man ser de olika buden som kommer. Och då gäller det faktiskt att ta några djupa andetag, sitta lugn i båten och inte bli rädd. Rädsla och panik skapar galenskap. Och det är precis det som jag är helt säker på att de makthavare jag har vill skapa. För då blir man lätt styrd. Då kan man kasta ut olika förslag och man är beredd att köpa vad som helst för sin så kallade trygghetsskull. En väldigt fejkad trygghet. Jag vill som vanligt tacka er alla som prenumererar och bidrar till kanalen. Ni hjälper verkligen till att få kanalen att utvecklas och växa. Och jag vill också lobba för våra böcker. Vi har ju allt från ledarskapsböcker till kriminalromaner. Men det finns både ute på nätet i ljud och läsform. Och de har legat högt på listorna. Och sen finns det också på Sweb tv butiken så finns det signerade ex. Båda av vår ledarskapsbok för alla. Det vill säga man måste lära sig att leda sig själv och bygga upp självkänsla och självinsikt för att kunna bli en bra människa. Då får man bättre koll på också vad som är rätt och fel runt omkring. Massor med övningar och otroligt nyttig. Så den är ganska ny inne på SwebbTV i signerad form. Och så har vi naturligtvis Hämndens ansikte, vår senaste kriminalroman som har varit väldigt uppskattad. Finns också signerat i Sveb tv butiken. Nu ska vi ta och prata om de olika nyanserna. För det är det vi behöver sortera för att få någon form av klarhet. Ja, om vi ska titta på de här olika kopplingarna och ja, slalomåkningen i svensk media så är det ju sent omsider som vanligt så är ju media och granskar partiet Nyans. Och Det är ju helt plötsligt att man tar i och, och gräver och, och ser att det finns eh, islamofobi och, och LVU-kritik och det Muhammed-bilder. -kriti ska, ska liksom allt, allt, allt kritik just mot islam och äh, ska, ska de bekämpa. Och eh, det här också kopplas ju då av vanlig media till de här pågående hatkampanjerna mot Sverige. De ligger naturligtvis med och trummar i det. Och samtidigt har ju då partiet gått ut och tycker att slöja på fyraåringar, det är inte konstigare än att vi svenskar döper våra barn. Ja, ett dop tar några minuter. En slöja är någonting du bär resten av livet. Det är ingen skillnad, va? Alltså Såna här idiotuttalanden visar ju verkligen vilka de är. Eh, och jag menar, någonstans så är allt det här klanbundet. Det är Juxel. han var utesluten från Centern för att eh, ja, han höll på med kontakten med Gråvargarna i Turkiet som anses vara en högerextrem organisation. Så här har vi lite andra världskriget där Hitler hade väldigt mycket muslimska trupper och hade samtal med Stor Muffin för att samarbeta och ja, skapa arméer ihop. Så det, det är liksom lite rörligt så här historia men det återupprepar sig gärna. Och det här har man ju suttit och liksom lagt locket på, att det är så här skitigt. Och just det här med att han uteslöts från Centern för att han höll på med högerextrema saker. Men Centern är ju ute och ska frälsa islam. Annie Lööf ska vara gudinnan som fixar det här. Alltså det är så naivt, så, det är så korkat och det är så icke trovärdigt så det finns inte. Och Det är ju valår, så de kan komma med vilka löften som helst och säga att vi ska måla hela himlen rosa. Yeah, vi vet hur man gör och det kommer aldrig att hända. Det är ungefär lika trovärdigt. Men eh, mitt i det här så, så har vänstern och sossarna har ju liksom bjudit in, och jag menar, ser, ser vi såhär, Mona Salin en gång i tiden. Jag menar, hon talade om att det finns ju ingen svensk kultur. Det, det, det finns ju bara inte. Och samtidigt, när vi tittar på historien, så den kultur hon anser vara fantastisk, kan vi ju själv se när man kopplar in och det börjar bli tjatigt med vänstern, som i sin tur hjälpte islamisterna till makten i Iran och sen så blev de avrättade. Och otal med människor har ju flytt från Iran. Och det är ofta, där har du verkligen högutbildade människor som anstränger sig. Jag känner faktiskt väldigt många iranier och alla har verkligen lyckats. Till skillnad från kanske vissa andra som har lite svårare för att lyckas i det här landet. Men vi borde ha lärt oss om det här. Och eh, Man har ju effektivt liksom skapat ett hat mot svensk kultur. Och det är Mona Salin som har trummat på som sjutton, just vad det gäller det. Och jag menar, tittar vi sen på vad, vad är det vi får göra? Vad är det vi får tycka om vår kultur? Egentligen ingenting. För det är som svenska flaggan har varit ful och det är frågasättande om man överhuvudtaget... Varför ska man hålla på och fira midsommar? Det är ju bara fånigt. Alla de här samlingspunkterna vi har behövt i ett allt mer splittrat land, det vill man ju också ta bort. Men samtidigt så blir det ju väldigt mycket uppmärksamhet när man firar ramadan till exempel. Det är ju stora nyheter i svensk media. Större nyheter än att ha en julafton till exempel. Och allt det här med inkludering av någonting som inte vill inkludera oss. För har man läst på lite grann så vet man att liksom, det behövs två väldigt villiga parter som vill mötas i mitten för att det ska funka. Och i det här läget finns det inte en andra part som vill mötas och anpassning för att tillgodose den här människan. Det går inte. Och vi ser ju just den här härvan, för man vet ju i de här hatkampanjerna så är det bland annat Ali Khan klanen har ju varit involverad och samtidigt då Nyans håller på att supporta den här hatkampanjen mot Sverige där man inte ska få omhänderta några barn och man ska göra det ena med andra och de ska ta över hela rättsväsendet och berätta hur det är. Va? Och även SOS vill de ta över. Och samtidigt som man uppdagat att hundratals miljoner tvättas i de här nätverken via falska växlingskontor. Nu har man i alla fall lyckas slå till mot ett och ser att det går trådar ut i alla nätverken, hör jag från polisen. Så det är liksom så mycket kriminalitet och så mycket avledningsmanövrar och galenskap. Och samtidigt så är sossarna då, <går> som hela tiden pekar åt höger. Ja, man kan ju bara liksom lägga in en parentes där. De har ju varit själva när man pratar nu samer och så vidare. Rasbiologi, vilka var det som stod för det en gång i tiden? Och det är till och med man rapporterar i vanlig statlig media om att det här är fruktansvärt. Men man även till vidare så här, vilka var det som styrde då när det var rasbiologi? Man mätte huvuden på samer och annat. Alltså... Det är så otroligt smutsigt i historien. Och de som styr nu vägrar att erkänna och städa i sin egen historia. Man kräver en massa saker och mycket mer nybildade partier, att de är bruna och fula. Det finns väl liksom... var är bäst före-datum i att kasta sten på varandras förflutna? Antingen så släpper vi allting, lever här och nu. Men sluta brunmåla varandra. Men det värsta är ju de här projektionerna, det vill säga de som har mest skelett i garderoben ska brunmåla andra för att man inte ska titta i deras garderob. Den är så usel och sossan är ju världsrekordhållare i det här. Och det är ju valår nu så det blir ju valfläsk. Och det blir ju, nu ska vi prata utvisningar också, tycker då sossarna. Men det är till och med att vanlig mainstream-media inte tycker det är speciellt trovärdigt det heller. Så det finns ju en och annan lysande lampa i huvudet på journalister även i vanlig media. Men de visar ju hela tiden vad som gäller. De kan stå där och prata, men sen är det ett verkligt case. Jag menar, en lärare som vägrat att säga hen i den här sönderfeminiserade skolan. Ja, då ska den här eleven som inte fått kallas för hen och känna sig så här jättebinär få 150 000 kronor i skadestånd Alltså det är ju bara att titta. Liksom, vad fick Ebba som dog på Drottninggatan i ersättning? 60 000. Ja, men, alltså, du hör själv. Och samtidigt tar vi ju då naturligtvis de här miljonerna som rusar iväg till kriminella människor från vår Heidenborg, vår justitiekansler. Så här, trovärdigt? Nej, jag tror inte det. Va? Och samtidigt straffar man då den här professorn då, Kristina, som har hållit på. För det saknas etisk prövning. När hon gick ut med samma siffror som Uppdrag och alla andra media 2018 på sommaren rapporterade om. Det vill säga övertalet vid våldtäkter, var folk kommer ifrån. När hon gör samma sak, ja men då blir hon åtalad. Och nu, nu, nu har hon kommit på att hon håller på att fortsätta att utreda. Hon men hallå, jag håller på att titta på siffror och bakgrunder och det är oundvikligt, för det står så, att det är så här. Nej, det har ingen etisk prövning, vad det nu innebär. Det är helt vansinnigt. Jag hade Uppdrag granskning, och Expressen, och DN och andra, etnisk prövning, när de kartlade och la siffror sommar 2018 om våldtäkt i Sverige. Googla och kolla. De hade inte det. Men jag menar, någonstans så är det ju det att du fortsätter ju bara. Är man sosse så klarar man sig. Nu är det ju Strandhäll som är ute. Och inte nog med att hon har nya ärenden i Kronofogden. Hon har ljugit om det också, att hon har betalt fast hon inte har betalt. Och sist men inte minst så står Magdalena Andersson i DN TV. Och hoppas att Sverige ska bli svenskt igen. Alltså, de kommentarer hon har i den intervjun, det är så att man bara baxnar. Och jag bara säger så här, tror man fortfarande att de som har skapat allt det här och nu påstår att de ska fixa det här, att samma ledare som ställt till det är rätt ledare för att städa upp det. Tror man på det, så är man ju inte så vaken själv. Men det är ju fortsatt så att jag tror att, att allting kommer upp till ytan nu, upp på bordet. Och jag tror att mainstream-media, de signaler jag får, har lite lätt panik. För nu måste de ju rapportera. För fri media har vuxit så otroligt mycket. Och rapporterar så stort och når ut till så otroligt många. I princip lika många som vanlig slaskmedia når ut till. Och det innebär ju att de märker att de måste bli snabbare och snabbare på att rapportera först. Och Det är som Mats Dageldin som på, som, som på Samhällsnytt som sa till mig för 3-4 år sedan. Han sa det att jag är så glad den dagen jag slipper hålla på med det här. För det visar att vanlig media har vaknat. Och det behövs hela tiden att det kommer en opponent, en motkraft, en opposition. Men då behöver man också visa verkligheten på riktigt. Det var mina tankar för idag och det handlar om pedagogik. Att sätta pussel och se. Titta bakåt, titta nu. Vad är det man snackar om? Vem är det som snackar? Vem har egentligen gjort det här? Istället för att bara köpa och svälja. Men jag hoppas att vanlig media nu liksom vaknar till och inser att för att de ska överleva måste de rapportera verkligheten som den är. För Det är snabba skiften nu och det kommer att bli ännu snabbare skiften. Så att vara med på resan, för du är en viktig del för du är en del av vår framtid. Och framförallt, varför gör jag det här? Jo, för jag vill kriga för mina barn och barnbarns framtid. Det ska du också göra. Och framförallt, sist men inte minst, du måste ju skydda dem. Så beställ en självförsvarsbrej. för den behövs. Alltså jag, jag känner, att min dotter är tvungen att gå med en hela tiden. Alltså, och hon gör det. För hon förstår att det är ett skydd. Och de finns ju både med färg och utan färg på lager direkt från importör. Så jag lägger länken där också nedan. Jag önskar dig en bra start på veckan och låt oss göra det omöjliga möjligt. Hej då!